Jag tror den är trasig. Kameran är trasig. Tryck då. Du måste ju trycka på knappen där uppe, du touchar. Där. Det funkar. Jag hade kunnat sitta i lo. Nej. Det är A och O i Melodifestivalen att man måste ha. Annars kommer man inte in. Ta inte med det. Men jävla spårvagnarna överallt. Ska inte gå. Jag ser jävla mycket att tänka. Ska ju sjunga den här jävla dängen. Ska inte sjunga fel. Spring. Jag är inte Pavarotti. Tom Jones. Sådär. Tja, nu är jag tillbaka på hotellet. Jag fick typ inte filma någonting idag. De var sjukt hårda, jag fick inte ens filma när vi käkade. Så det blev inte så mycket vlogg inne på Mello-repet idag. Det var kul liksom. Testa lite på scen. Göra såna där grejer. Och ikväll ska vi på skaldjursbuffé i hela gänget. Så det kommer bli en hel del. Man kan säkert få lite bra material där. Det är viktigt att se bra ut på de här grejerna. Så jag tänkte göra ett riktigt fashion statement ikväll. Det är en av mina favon. Jag kallar den för Svansjön. Nu tänker jag ge er ett tips för er som bor på hotell en del. Det här har jag gjort och det är jävligt bra alltså. Det finns alltid en extra toalettrulle som de inte behöver liksom. Så den här snor man. Och alltså jag har inte köpt toalettpapper på 5 år. Det är dags att dra på skaldjursbuffé. Fan, shit vad ni är sköna förresten. Alltså vilka jävla kommentarer på första vloggen. Jag har ju så här gått och svävat på moln typ hela dagen. Asnice verkligen. Tack. Jävlar, nu är det dags. Ah, vi möts igen. Bra eller? Nu sticker jag in huvudet. Jag jobbar med de här killarnas skivbolag. Och jag vet ju att om de inte går vidare så kommer det naturligtvis vara skivbolagets fel. Och om de går vidare så är det artisternas förtjänst. Så är det alltid. Stämmer. Ja. Ja, det här är sponsrat, tror du. Det får inte visa. You wanna know how I got so thought, losing my control. Now you wanna know why I got... Ja, hur känns det här då? Nu filmar jag er. Ah, Geting. Bästa Melodifestival-låt genom tiderna. Det börjar verka kärlek banne mig. Klas-Göran Hederström, 68, 4 Eurovision. Men känner tror jag. Men du vi känner oss trygga. Ja, det är dubbelfilmning. Torsten har kameran, vi står ju i intervju. Snacka, låtsas som inget. Okej. Nej, det är Insta. Nej, Facebook. Hela hens Facebook sitter och tittar. Jag håller ute i soffan. Man kan ju se kommentarerna. Ja, kolla om de skriver något kul. Nice. Fan, det är bara hat. Du kollar och lyssnar på numret. Vad är du för någonting? Jag filmar en vlogg här. Aha, det jag gör så här. Du får vara med. Ja, schysst. Men ni är i alla fall varför intervjuer. Ja. De kan ju inte vara så roliga. Det här är ju det bästa. Nej, det var det jag menade. Det var det jag menade. Absolut, det otrolig lokal där. Wow. Åh, Krille. Vi kan inte filma när jag dricker alkohol. Skaldjur. Får ni ringa och rösta? Ja. Nu är det inte så mycket kvar, nu är vi på väg hemåt. Tack så mycket. Tack. Jag tror jag blev jävligt bra för den där gången. Är hon med i bild? Du är med. Är hon med i bild? Jomma. Åh fy fan, nu ligger man här på bädden och sträcker ut. Jävlar vad nice. Det är riktigt skönt nu faktiskt. Det har varit ett långt dygn. Nu börjar det närma sig. Jag har kommit hem från middagen och nu blir det dags att slagga lite. Sen på lördag, då smäller det på riktigt liksom. Man får inte filma där inne riktigt. Jag kan säkert göra det lite grann för att i så fall kommer de se liksom efter vi har lagt upp.
Men då får jag liksom filma typ i fickan eller någonting, så här tjuvfilma. Vill ni att jag ska göra det? Skriv i så fall om jag ska göra det. För att de här vloggarna, jag gör liksom lite det ni skriver. Sen hoppas vi, jag, ni, vi, att ni röstar. För att fan, det hade varit trist att åka ut. Alltså, det är... Nu är jag en sån här som ber om röster. Men ja. Jag tar den. Grymt. Godnatt, ses nästa gång.